Vi på Infosom jobbar med olika paketeringar. Vi jobbar med Microsoft 365, Virtual Desktops, Eagle på tjänst. Vi gör det här för att ni ska kunna koncentrera er på er core business. Av oss får ni fasta priser, ni vet varje månad vad ni ska betala per användare. Vi har inga bindningstider och det här gör ju att ni kan koncentrera er på er core business och följa den verksamheten ni har med ett antal paket etc. Det är många av våra kollegor i branschen som har den här uppfattningen att det här är väldigt svårt att byta leverantör när man har de här paketen. Men där vill jag att ni ska utmana den leverantören ni har idag. Ni ska utmana oss på Infosom. För det, ni kan ha en enorm besparing på att få rätt paket till rätt pris. De här små kronorna som man kanske kan se per användare och månad blir väldigt mycket på ett år när man ska räkna ut det här. Det är upp för varje verksamhet och hur många användare ni är. Jag tycker att ni ska utmana oss, utmana din leverantör. Vi ser till att vi löser att ni kan byta leverantör. Och det är inte svårt. Ni kan, detta gör att ni kan spara pengar, bli mer effektiva och helt enkelt bli ännu mer lönsamma. Tillsammans hjälper vi Sverige. Utmana oss. Utmana din leverantör. Nu kör vi.